direkt ner till. Ja, eller vi kanske har något ljus med tanke för oss som sitter i rummet. Vad gör du nu då? Just i början i ljuset. Vad gör han? Men den ligger ju för fan. Så spänner vi av nu. Han är ju den första. Slå på Jussi Björling så kommer det första som kommer är Julsson. Den ena ju. Thank you.
Inte dåligt. Pipa. Va? Jag får pipa. Nu är julen in. Nu ska man in och gå ut igen. Det är ett inre kant. Ja, nu kör vi. Nu var julen inbit. Nu kan vi inte göra jul, ja. Ja, nu kan vi göra jul. Ja, då tar vi jul. Här, ta en godis. Vuxenskolan bjuder. Någonting jag kan äta. Vad säger du? Bjuder tidningsveckan godis. Jag vill ha filmer också. Vad ska du då?